I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Vi inleder vår andakt här i Hjorthagskyrkan på tredje söndagen i advent med att sjunga tillsammans psalm 103, verserna 1 och 6. Vi får lyssna till evangeliet ur Matteus evangeliet. Johannes fick i sitt fängelse höra om Kristi gärningar. Och han skickade några av sina lärjungar för att fråga honom: är du den som ska komma? Eller ska vi vänta på någon annan? Jesus svarade dem: gå och berätta för Johannes vad ni hör och ser. Att blinda ser och lama går. Spetälska blir rena och döva hör. Att döda står upp och fattiga får ett glädjebud. Salig är den som inte kommer på fall för min skull. I den här övningen så behöver du inte titta på dina knän. Nej, försök istället att vända blicken uppåt mot himlen och sträck på dig. De orden är Friskis och Svettis tränarens en grå novemberkväll. Men det hade lika gärna kunnat vara Johannes döparen som hade sagt det här. För när han sitter där i sitt fängelse så hade han ju kunnat välja att stirra in i en vägg eller betrakta sina egna knän. Men Johannes gör inte det. Han kan inte själv ta sig ut, men han är så nyfiken. Han skickar några vänner för att ta reda på vad är det som händer där borta, där runt Jesus. Han vill veta. Så Johannes lärjungar går dit och frågar Jesus och får svaret som vi nyss hörde. Att lama går och att blinda ser. Att fattiga får ett glädjebud. Det handlar om ett perspektivbyte.
Och jag tänker på hur det har varit här i Hjorthagskyrkan under våren, sommaren och hösten. Här har det varit en skara människor som har kommit hit. Ibland med känslan av att just betrakta sina knän. Vi har kommit hit med lite gnäll över kroppsdelar som gör ont. Vädret som är så grått. Och framförallt de här restriktionerna som bara blir fler och fler. Men efter ett tag så har det nästan alltid dykt upp någon Johannes döpare bland oss. Någon som har valt att fästa blicken en liten bit bort. Kanske berättat om någon rolig bok man har läst. Någon tv-serie man kan tipsa om. Eller delat med sig av minnen. Från resor, eller hur det var här i Hjorthagen för 40 år sedan. Eller också så har man bara tipsat om att gurkan den är allt lite billigare på andra sidan Lidingöbron. Det kanske inte är några döda som står upp. Det kanske inte är några lama som går. Men vi har hjälpt varann att fästa blicken lite längre bort. Och jag tänker att det är inte bara Johannes döparen som visar vägen. Det är inte bara den här vildvuxne mannen i ödemarken från 2000 år sedan tillbaka som pekar mot ljuset. Överallt omger Kristi gärningar oss. Överallt så ser vi tecken på ljuset. Vi kan hjälpa varandra att påminnas om det. Lyfta fram kulturen, konsten, musiken, berättelser om människors livsöden, om födelse och död. Allt sånt som pekar liksom bortom oss själva. Som pekar mot människosonen som är på väg, som kommer. Till oss. Frälsaren kommer, Gud.
Låt oss be. Gud, hjälp oss att aldrig ta dessa dina vägmärken för givna. Hjälp oss att inte fnysa åt den ensamma rösten, det utgivande livet. Nej, förlåt oss som är uppfyllda av vår tidsanda och inte ger oss till tåls. Inte id se längre än till ytan. Skänk oss nyfikenhet att ivrigt söka det fördolda. Ork att vänta. Vilja att bryta upp. Mod att eftersträva det vi inte kan nå. Ödmjukhet att ledas, möta dig och ta emot kärlek av dig. Hjälp oss att tacksamt ta emot men inte dyrka de budbärare du sänder i vår väg, så att vi rätt lyssnar till budskapet och hungrar efter ljuset. Amen. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn.